Hej Åke! Och vem är det här? En potentiell röst kanske? Nej, det är Bert. Han gillar bara tjejer. Det är ju jag med. Sven Ripa, blivande ordförande i elevrådet. Jag är din kandidat. Din vän. Ja, det är till dig Bert. En present. Vi ses på torget på lördag. Hej Paulina. Och vem är det här? En ny potentiell röst kanske? Nej, det är bara Bert. Bara? Sven Ripa. Blivande elevrådsordförande. Jag är din kandidat. Jag är din vän. Visst är han fin.